gammal KONE hydraulis linhydraul. Står alltid på våning ett, eller två menar jag. Så mystiskt. Så mystiskt. Det är samma sak man trycker på fäll i korgen också. Tydligen. Vilket konstigt fenomen. Och leveling speed. Riktigt konstigt. Måste man ha fel. Så det känns såhär har varit länge. Nu går han riktigt ner. Det är det här också, man trycker på knappen så man piper och man sticker iväg uppåt. Provar. Nej, så var det inte här. Det var inte någon annan trappagång heller. Så det var redan för ett år sedan. Jag har inte sett det där när man var på missan. Men det är direkt skrämmande. Det där vet jag om den ändå. Det var ett konstigt fenomen på hissan. Aldrig sett det förr. Hejdå.